Okej, nu ska jag visa hur man räknar ut baser för rad- och kolonnrum till en matris. Så vi har en matris. Vi kan ta 1, 1, 0, 1, 0, 1. Och så kan vi ta 2, 1, 1. Så det är matrisen och då har vi tre rader. Och de här tre raderna, de spänner upp någonting. De spänner upp radrummet. Och de här tre kolonnerna spänner upp kolonnrummet. Och då ska vi se hur man med Gauss-eliminering får. Vi vet att Gauss-eliminationen är en maskin som upptäcker linjärt beroende, om det finns något. Så vi Gauss-eliminerar den här och då får vi får skriva upp det här en gång till. Och så tar vi minus 1 gånger första raden adderat till den andra och minus 2 gånger första raden adderat till den andra raden. Vad får vi här då? Vi får minus 1, 1. Och då ser vi två rader lika så vi kan få en nollrad då. 1, 1, 0. 0, minus 1, 1. 0, 0, 0. Så den sista raden var alltså onödig här. Den var beroende av de här två tidigare. Det var så jag konstruerade också, så att den här tredje raden, det är ju summan av rad 1 och 2 här. Och då är de raderna, satsen är att, alltså att bas för radrummet är de rader som blir kvar när vi har Gauss-eliminerat. Så det här är bas. Och för kolonnrummet så är det lite annorlunda. För kolonnrummet, om vi tittar på de här matriserna som vi får här. Så att de här tre matriserna, de har samma radrum. Det är tre olika matriser, men de har samma radrum. För att vi gör radoperationer. Men kolonnrummen här är olika. Man kan säga att kolonnrummen förstörs av radoperationer. Men vi har i alla fall en sak. Vi har två ledande element. Den här sista raden har ju inget ledande element eftersom det bara nollar där. Och då hittar vi bas för kolonnrummet genom att ta de kolonner i ursprungsmatrisen som de här ledande elementen svarar mot. Så det är alltså så att den här och den där är bas för. Så de här två vektorerna är bas för kolonnrummet. Och vi ser också en sak till här nu. Så att kolonnrummet har alltså en bas som består av två vektorer. Det är alltså tvådimensionellt. Och radrummet har också en bas som består av två vektorer. Så radrummet är också tvådimensionellt. Och det här är en sats. Säga att dimensionen för radrummet är lika med dimensionen för kolonnrummet. Så kolonnrummet och radrummet, de har samma dimension. Sen finns det ett nollrum också. Och nollrummet har jag inte visat här, men nollrummets dimension. Nollrummet hänger ihop med den här nollraden som vi får. Så nollrummets dimension i det här fallet är lika med 1. Fast i det allmänna fallet, jag ska skriva upp det. Det är lika med
antal kolonner minus dimensionen för radrummet. Ja, just det. Och sen är det en sak då till. Eftersom de här två dimensionerna för rad och kolonrum är lika med, så då kallar man det här för denna dimension kallas för rangen för matrisen A. Så vi har alltså en rang här. Rangen är alltså dimensionen för kolonrummet eller dimensionen för radrummet. Och det här är ju, den här metoden för att hitta baser för rad- och kolonrum är jätteviktig och användbar när vi ska hitta baser till delrum till om vi har R4 och så har vi ett delrum som är tredimensionellt. Då kan man genom att hitta ett antal vektorer som spänner upp det här delrummet, och sätter man in dem som rader i en matris och så gaussiliminerar, då får man en bas för det delrummet. Så att hitta bas för rad- och kolonrum, det hjälper oss att hitta baser för det vanliga riktiga delrum som inte nödvändigtvis hör ihop med matrisen.